Nu då? Ja, det är inte klokt. Så, hör ni mig nu? Det här är helt otroligt. Jag har ju varit så i gasen. Var började jag? Jo, vi tar om det här. Varmt välkommen till höst med Fröken Vit Hatt. Det är den 7 september och jag ber så mycket om ursäkt. Hör ni mig nu? Ja, ni ser. Det har varit, jag är ledsen att jag inte kollade, men det rör sig här så jag bara tänkte, åh, nu rörs det här. Men jag började att prata om den här angiverilagen. Och då är det så att Lena Hallengren, som ni har sett, och hon är ju emot den här angiverilagen. Och anledningen varför man ger epitetet angiverilag, det är för att vi inte ska läsa det här och så ska vi direkt tycka att det här är ju jättedåligt. Och sen ska det brunsmetas med Aftonbladet och Anders Lindberg då. Att det här handlar om precis andra världskriget. Och det var ju precis det som hände när Lena Hallengren sa det. Att hon tyckte att de skulle jaga ner oss allihopa. Ta reda på var vi bor, vad de gör, hur gamla de är. Så att om man vill ha en snabbkurs så är det så här. Är Lena Hallengren för någonting så är ju vi emot. Eller jag emot. Och handlar Lena Hallengren emot någonting som den här då utökade informationsutbyteslagen, så är jag för den. Mår ni bra? Ja, men nu hör ni. Ja. Va? Ja, men okej. Okay. Ni kanske får starta om då, ni som inte hör mig. Ja. Nej, så Lena Hallengren, hon tycker att vi ska jagas ner för att ta reda på vilka vi är. Men hon tycker inte om den här utökade informationslagen då. Och då skriver Lena. Precis. Bra PR där. Att de som inte har ljud, stäng ner och tryck på live igen. Precis. Så. Åh, Johanna mår bra. Vad härligt. Och hörni, innan vi fortsätter så måste jag säga att jag har ju fått ett par gosiga. Titta. Och en sån jättefin lapp. Och en sån jättefin teckning. Den här såg inte jag för nu. Det är en fantastisk, vacker. Hon har både stickat och målat. Och så står det så här. Tack Cornelia för dina intressanta sommarprogram. Kram från Britt Johansson. Åh, det här är, så jag har inte ens vågat ta på dem än, för jag tänkte jag måste ju visa upp dem. Titta så gosiga. Ja, helt fantastiskt. Helt, tack så hemskt mycket Britt. Helt fantastiskt. Och det är så vi gör. Vi är bara kärlek och sen kan de komma med sin skrämselpropaganda och sina argument och sitt hat. Men vi är så starka. Och det är bara kärlek. Det är bara natur, socialt och ja. Natur och sociala relationer som vi. Och djur. Jag älskar ju djur. Det är fantastiskt med djur. De är för roliga. Och här säger då Lena Hallengren, hon som ville jaga ner oss och ta reda på vilka vi var och var vi bodde. Att hon är så himla kritisk nu till att arbetet har gått vidare med att införa en angiverilag. Och det är bara så här, bara att de kallar det här så är det väldigt många som faller på kroken. Och så läser de inte ens vad det är. Och så går de på det här. Men det är ungefär som vi läste upp att polisen bara, vi kan ju samarbeta med tullen. Wow. Två myndigheter som samarbetar. Det är ju fantastiskt. Och det ledde till mer beslag. Undrar vad det här kan leda till då? Mm. Det kanske kan leda till att personer som inte ska vistas i det här landet
inte är här? Eller ska vi ha öppna gränser? Är det det som är? Inga pensioner till de som bor här, men nej, det här är. Och så var det någon som skrev så här, men bryr du inte om barnen? Jo, men alltså det är faktiskt inte så många som kommer hit som inte är män och i stridsbar ålder. Sen kanske de skaffar familj här och föder barn och så. För det, du vet, den här processen med asyl och så, det tar ju 7 år liksom. Då kan de ha hunnit fött 3 barn liksom. Men när de kommer hit så är det inte så många. Och det har ju förekommit att du har barn på mellanstadiet och med mustasch och allting. Och det, man kan verkligen tro att de är runt 25-30 år. Så det har också hänt. Och sen har det ju hänt att de här är ju så genialiska. Så de har ju 40 olika identiteter. Och det är också fantastiskt hur duktiga. Tänk om de kunde använda det till någonting korrekt. Och det får mig att tänka på det här med de här personnummer. Tusentals svenskar har fått sina personnummer spridda för vinden sedan fel handläggare i Malmö råkade mejla till fel person. Och vips så försvann dubbletter och tripletter i bidragseten. Då kan polisen slänga ohämtade pass. Ja, men precis. För det är ju så här då. Att den här, det fanns alltså en lista då med 7700 pers. Vad är det för lista liksom? Vem har satt en lista med 7700 personnummer? Och jag menar, hur vet vi att det här ens är personer? Och varför var de på en lista? Ja, men precis. PS skrev, ironiskt nog var det globalisterna som författade nationalstaten. Ja, men visst. Och det är de som vill ha demokrati. Och det är de som tycker det är fel med angiverilag när det gäller att myndigheter ska samarbeta kring de som inte ska befinna sig här. De är här illegalt. Mm. Men den här listan är jag lite nyfiken på. Det här behöver ju inte ens vara personer bakom det. Och det har vi sagt, alltså bankerna till exempel då. Det här måste ju vara ett samarbete mellan bankerna och myndigheterna, skattemyndigheten. För att de hade ju nu en lista då med 7700 personnummer. Mm. Och i och med att de försvann så var det väl, då kan vi väl säga att 7700 makulerades. Som ändå inte var människor bakom. Våra personnummer är egentligen inte vi själva heller ju. Det är ju det här systemet, du vet, att vi är döda till havs. Men bara i Sverige så är det ju så att när man åker i finkan, då kan man ju då plugga. Det är skitbra. Du har mat, husrum. Du har mer pengar att röra än med en CSN. Och sen har du ju, du får säkert speciallärare också. Så att här har vi då en terrordömd IS-anhängare. Och han studerar på Malmö universitet. En terrordömd man med kopplingar till Islamiska staten och Al-Qaida började. Ja, det stod det IS. Ja, ja. Ja, men det verkar vara samma för att han skulle ansluta till IS, ja. Men han var Al-Qaida. Okej. Ja, det är samma skit ju. Det kan vi nog konstatera. Började studera studie- och yrkesvägledareprogrammet på Malmö universitet. Han kommer väl rekommendera att alla åker ner och krigar då, eller? Mannen har militär och religiös utbildning. Jaså. Är det sådana legosoldater av Al-Qaida och deltagit i strider i Syrien enligt Säpo, Skräpo? Malmö universitet kan inte stänga av en man från utbildningen till studie- och yrkesvägledare sedan det uppdagades att han är dömd för terrorbrott. Mannen greps av nationella insatsstyrkan på Landvetter flygplats 2021 när han var i färd med att ansluta sig till IS. IS fast han var Al-Qaida. Ni hänger med va? Ja. Efter att han avtjänat sitt fängelsestraff började han utbildningen på Malmö universitet. Men varför väntade han för? Det hade han kunnat gjort under tiden. Det hade varit mer effektivt. Ja, det går inte att göra någonting ogjort. I en skrivelse till regeringen kräver rektor Kerstin Tam att det ska bli möjligt för lärosätena att kontrollera brottsregister. Men vi vill ju inte ha angiverilag mellan myndigheter. Det kan ju leda till fler beslag och mindre terrorbrott och sånt.
och färre som illegalt uppehåller sig i det här landet. Är det verkligen det vi vill ha? Är det så? Tycker ni det? Jag tror jag tycker det. Ja. Men alltså det här är... Och sen har vi den här Tillväxtverket. De blev ju lurade här av en fejkad chef, vet ni. Det är perfekt. Alltså jag tycker ändå att det är bra när inte myndigheter kommunicerar med varandra, faktiskt. Tillväxtverket utsattes hösten 2022 för ett allvarligt bedrägeri där 8,3 miljoner betalas ut felaktigt till ett konto i London. För undersökning om brott är nedlagt. Jaha, men det inleddes då. Det kanske var abolition på den också. Men ni vet, om det är abolition så får ju inte förundersökning ens inledas. Och sen går kungen in och knuggen och så säger han då att det här är ovillkorlig tystnadsplikt. Och sen får ingen prata om det. Snipp, snapp, snut. Så var slagan slut. Vid upprepade tillfällen skickade bedragare falska fakturor till Tillväxtverket från ett påhittat bolag. Påhittade bolag, det var det vi sa. Tänk hur man har kunnat hitta på bolag och sen då bevilja krediter och allting till det. Men så kan ju ingen ha gjort. Nej, för vi har ju Finansinspektionen och alla de här. De har ju en väldigt, väldigt insyn. Men vänta, de fick ju inte komma in till Swedbank. Swedbank öppnade inte ens dörren och sa att de inte hade behörighet att komma in och kolla deras papper. Men Finansinspektionen är bra. Till ekonomienheten skickade företaget mejl och uppgav att man inte hade fått betalt för arbetet som utförs och önskade skyndsam hantering. Samtidigt skickades andra mejl som såg ut att komma från Tillväxtverkets generaldirektör Elisabeth Backteman. Enligt DN tycktes avsändaren använda hennes riktiga mejladress och då verkade hon bekräfta att utbetalningen till företaget skulle ske. Ja, de betalar 9 fakturor där. Jaha. Bankkonto i London. Det är det här med myndigheterna. Det finns ju lite olika agender, hörni. Nu ser jag ju inte. Ni har inte ni sett min bild på hela tiden. Jag är helt förvirrad idag. Jag ber om ursäkt. Här är Tillväxtverket. Men ni har sett mig i alla fall läsa från någonting som ni inte själva har kunnat läsa. Ja, det blev så idag. Ni får ursäkta. Men nu skulle jag göra så här. Och det är ju så här. Att det finns ju olika strömningar i det här landet. Som har olika mål. Och olika syften. Och det finns strömningar här som vill göra ett militärt... väpnat, inte militärt, men ett väpnat övertagande av en grupp människor varav vissa kan vara före detta militärer. Eller kanske till och med är militärer eller legoknektar. Och det finns de som har velat och varit beredda att betala för att vissa ska ringa till myndigheter. Och det här började ungefär i pandemin. Och man visste ju att det skulle komma upp ett val 2022. Och huruvida det valet var giltigt eller inte, det vet inte jag. Men jag skulle ju tro att är vi under belägring så är vi under belägring. Och då är det ju inte en svensk lag som gäller. Utan då är det ju law of war. Och... Det började kanske lite oskyldigt. Det började med att man skulle ringa till myndigheter. Tanken var att sänka förtroendet för myndigheterna så man kunde få in olika småbolag. Ja, och kanske till och med då välta regeringen. Göra någon form av kupp, militärkupp på något sätt. Och... Sen har det då kommit fram att mer och mer att vi är nog under belägring. Det här är The Great Awakening.
Det här är en militär stingoperation. Det här är jorden genom tidernas största militära stingoperationsbaserade folkmordsprojekt. Så att när man tog emot Preuss i början där, för att ringa myndigheter och lite så, så hade man liksom ingen aning om vad det här skulle ta vägen. Och när man har då planerat det här IT-systemet för att rösta, knapptryckning, det har ju pågått i många, många år. Då visste man inte heller, utan man tänkte att det är ett vanligt val 2022. Och nu då när det har kommit fram att det här är inte, det är inte riktigt vad man trodde. Då är det många som får kalla fötter. Och hur tar man sig ur en lögn som kanske började oskyldigt, som ett knäck liksom, till att det blir amerikansk militär inblandning? Den är inte lätt. Jag förstår det också. Så att jag förstår paniken som många känner i det här. Och jag förstår de hårda orden och jag förstår rädslan. Det här blev så fantastiskt. Det här blev så fantastiskt. Och nu fäller vi det här systemet. Det är bara så. Vi fäller det här systemet nu. Och om man går ut och erkänner vad man har gjort. Alltså ju längre tiden går, ju svårare blir det. Och jag kommer försöka i den här kanalen vara stor mot alla de som går ut och erkänner. Det kommer jag vara. Jag kommer ge en eloge. Det beror lite på hur mycket man har vilselett. Och vad man har gjort, så att säga. Men det kommer ju komma fram. Så det är bättre att bara säga som det. Och ni som är inblandade i det här övertagandet eller försök. Det kommer inte gå. Den amerikanska militären är här. De är utspridda. De är mobiliserade. Och allting kommer slås tillbaka med full kraft. Så enkelt är det. Så att, och nu har det kommit en TikTok-video här. Och vi får se vad som är sant i det här. Jag bara tycker det är lite intressant. Och jag lovar att jag ska göra om den här. Jag ska lägga till alla bilder. Och sen ska jag såklart klippa bort det som försvann. Tack för er förståelse. Jag vet faktiskt inte vad som hände. Varför inte ljudet. Men nu är ni här. Så fantastiskt. Sundell skriver att låt systemet falla. Emblem Musik säger de kommer inte gå ut. Vad menar du med det? Kai skriver mycket militär aktivitet har jag hört. Ja, det är... det är så. Vi ska vara stora i detta, hörni. Det beror lite på vad man har gjort. Men det är bara så. Man får liksom... Vi får försöka vara stora i detta helt enkelt. Och det kommer vi vara. Men att... dra inte ut på det. Kom igen. Dra inte ut på det. Lägg korten på bordet. Det är liksom kört. Det kommer inte... det går inte att backtracka. Vi är där vi är av en anledning. Och det är kört. Kryp till korset. Lägg korten på bordet. Var ärlig. Så kommer vi vara stora också. Eller hur hörni? Vi kommer vara stora i detta. Nu ska vi titta här på den här TikTok-videon. Morning, TikTokers. September 6, 2023. To my Patriot allies out there, it's official by the military, U.S. military and the alliance around the world, that all government agencies such as tax departments and other levels of
of government will and are being shut down as of now. The emergency transmission warning is going to be coming out shortly, within this month. President Trump is going to be tweeting, "My fellow citizens, a storm is brewing and will be unleashing global martial law upon us. Jisara and Nasara will be activated. The military will remove all controlled governments run by the cabals and simultaneously arrest 500K or 500,000 sealed indictments that was started 2017 and is wrapping up now. That will be followed by the seven trumpets, AKEBS, text messages, alerts. You at this time will be asked to go to the radio, TV, or phone that will come on with the U.S. military message. Everything else, the phones, media, internet, ATMs, will be shut down except for the EBS announcements. This global martial law will last approximately 10 days to 2 weeks. Everything will be shut down. After the 10 days of elite cleanup, we will be connected to the Starlink and the new system that is ready to go. The old governments, education, finance, and health and commerce will be dismantled and will be replaced by the new technologies that are awaiting us. Good luck. Ja, det är spännande. Vi får se vad som är vad i det här. All information ska ut, hörni. All information ska ut. Det är så att det här är en amerikansk militär stingoperation i samarbete med många andra länder. Och de släpper ut brödsmulor till befolkningen. Så att det är väldigt svårt att avfärda någonting i det här läget nu. Alltså det kokar ju överallt, det ser vi ju. Och jag menar när vi har så mycket aktivitet i Sverige och vi har Donald Trump Jr. som åker hit och jagar onda, elaka vildsvin eller vad var det? Och nu ska vi påminnas om vildsvin för nu har ju vildsvinen fått sån pest. Vad är det? Sån afrikansk pest. Ja, det är 2019 så hamnar vi på en fin liten fin lista liksom. Och det är Sverige, så ska vi. Sverige halkar ner på den internationella korruptionsrankingen. Det här var alltså 2019 i januari. Placerar sig som det mest korrupta landet i Skandinavien. Myndighetsskandalerna och hur regeringen kringgått vedertagna principer om transparens kring kohandel om en plats i FNs säkerhetsråd tros vara bidragande orsaker. Åh, men snälla någon, precis som att det bara skulle vara det. Nej du, det har kommit fram lite mer sen dess om man säger så. Men det är spännande, det kokar överallt och jag får olika rapporter om att det här är väldigt nära. Vi hade ju han Phil Gottlewski igår som sa det här med att USA nu skriver av sin skuld till Fed. Om det är Fed då eller om det är IMF. Jag skulle tro att det är IMF, men det kan vara Fed också. Det känns som att det är nära nu. Det känns som att det kokar överallt faktiskt. Och ja. Det ska bli väldigt spännande också med det här Lundin. Nu är det så att Bildt, han tycker ju att det är överdrivet. Han förstår inte hur det här är.
hur det här kan ha tagit så lång tid och han tycker att det här är... Ja, vi får höra vad han säger. Han är inte klok alltså, men... Nej, till att börja med tycker jag det är bisarrt att detta har pågått så lång tid. De har nu pågått, det här var 20, nästan 25 år sedan. Jag gav vittnesmål för 10 år sedan och sen har inte åklagaren hört av sig eller någon information överhuvudtaget. Och nu vill de att jag ska komma till rättegången. Absolut, jag kommer gärna imorgon. Men jag får inte komma förrän i februari 2025. Jag tycker så här kan inte rättsväsendet hålla på. Så komplicerat är inte det här fallet. Enligt min mening så finns det mycket lite grund för det här åtalet. Och jag tror att det att de har hållit på så länge för att hitta någonting visar ju att särskilt starkt är ju inte fallet, för att uttrycka saker försiktigt. Men vad kommer du säga när du vittnar då om 1,5 år? Nej, jag kommer berätta hur det var och vad som gjordes. Det här var ju delvis fortfarande tyvärr ett land i inbördeskrig, där vi kommer få höra mycket, tror jag, om olika övergrepp. Jag skulle säga att allt vi kommer få höra är sant. Nästan allting som man kan höra om olika övergrepp i Sudan har inträffat någonstans vid någon tidpunkt under en mycket lång serie av år av krig. Men det ska inte ha med Lundin Oil att nej, göra, inte direkt. Menar du? Nej, exakt. Alltså, detta är ett jättestort område. Det var Afrikas största land. Du hade en situation där det var lugnt i stora delar av landet och fruktansvärda krig i andra delar av landet. Fram och tillbaka, olika sätt, decennium efter decennium. Just i det här området har ju övergreppen blivit väldigt mycket värre under senare år. Vi har haft FN-rapporter från just det här området som visar vad som inträffade åtskilliga år efter det att Lundin hade lämnat. Så det är en oerhört komplex materia. Och kräver kanske lite mera djupgående insatser både om konflikten och om Sudan än vad man ibland ser. Så det finns mycket att berätta. Puh, att han äntligen var klar. Jag ångrar nästan att jag spelade upp det där. Men det där är nog första gången jag sett honom, om han nu var där i studion och inte hade en mask på sig, det vet jag inte. Men, för det är ju så att han har ju varit involverad i väldigt många bolag. Och jag har ju fått rapporter om att han har inte synts sedan Joe Biden blev falskeligen insvuren som resident. Och då har man inte sett Carl Bildt på den tiden. Men nu verkade han vara där, om han nu var där. Ni vet ju att det är liksom... Tänk att jobba i media och vara med och bidra till alla de här falska nyheterna som läggs ut. Jag menar, de måste ju veta om en hel del falska nyheter. Det är ju så. Carl Norberg och greven läste upp igår, det var Ingrid Karlberg hade skrivit någonting. Och då var det att hon erkände liksom att både Ryssland och CIA la ju ut falska nyheter. Och om hon går ut och skriver en bok om det och en artikel och så känns det som att ja, då behöver vi inte tvivla så mycket på det. Då är det liksom ute, då är det vedertaget, då är det fakta. Så att underrättelsetjänsterna har kopplingar till media, det är ju givet. Och sen är det ju så att det är väl 5 stora företag som egentligen äger alla de stora medierna. Och där har vi ju Wallenberg som har ett företag som heter Ericsson och ett helägt dotterbolag som heter Redby Media. Och Redby Media kontrollerar ju 500 tv-stationer. Och det kan vara fler, det kan ju vara... Jag tror att man kontrollerar andra medier också, alltså som alternativmedier, men att man gör det då via de här NGOs och bidrag och ja, sådana grants, stipendier och sånt. Vi vet ju det att Per Shapiros bror skulle sätta in 1 miljon i Nya Dagbladet. Och där är ju Per Shapiro journalist, han jobbar ju på den tidningen. Och det blev ju flaggat. Så att pengarna kom inte in och länsförsäkringarna
frös kontot. Så det börjar liksom bli svårt att finansiera sånt här nu. Och sen ser vi att det är fler och fler som blir av med sin, alltså större konto som blir av med sin intjäning från YouTube nu. De här plattformarna har ju varit kontrollerade under väldigt lång tid av den konstellation som motverkar den djupa staten. Anledningen varför det ändå är censur och att båda sidor tillåts komma fram, det handlar ju om att det här är ett informationskrig. Och du kan inte bara ha en sida, utan du måste jobba med reflexiv kontroll. Du måste också ta ut allting och sen måste människor själva få avgöra. Och sen är det ju så att vi skulle ju verkligen få se. Tanken var att vi skulle få se vad de hade planerat. Så vi var tvungna att smaka lite på den här tyrannin. För det här är liksom, det här är ingenting mot det som var planerat med The Great Reset och det här. De hade planerat väldigt mycket. Alltså vi hade verkligen inte haft någon frihet ens att resa ut. Så att hela tanken med att det var tvunget att svida lite. Vi var tvungna att se och förstå genom att uppleva. Och jag tycker ändå att det är väldigt intressant att jag lyssnade på Aida. Hon gjorde Aida Reva. Hon gjorde ett helt avsnitt om Smart Cities och Växjö kommun och så. Och det är ju väldigt lustigt att det hon inte sa var ju att hennes eget företag idag jobbar med Smart Cities. Jobbar säkert med Växjö kommun som hon pratade om det. Jag menar, tänk om jag skulle jobbat kvar i finansbranschen. Och sen sitter jag då. Så att jag tycker man kan säga hela sanningen. Man kan väl säga hela bilden varför man har den informationen. Och det är väl bra att hon delger den, men hon fortsätter ju jobba med Smart Cities och nanoteknik och Internet of Bodies. Jag tror inte jag hade kommit undan med det. Jag vet inte varför vissa kommer undan med allting. Det är precis som att folk bryr sig inte om vissa saker när det gäller vissa personer. De kan göra vad som helst. Men om andra skulle göra det så skulle vi ha nolltolerans. Jag fattar bara inte grejen. Men det är väl så att det är så känslostyrt att vi ändå tycker om vissa personer. Därför kommer de undan med det helt enkelt. Och sen finns det vissa personer som absolut inte är likable. För att de har framställts som att de inte är likable. Som till exempel Donald Trump. Och han är fritt fram att hata. Han uppmuntrar man att alla ska hata honom. Så att man får inte hata, men honom får man hata. Så det är bara att hata på. Alltså vi måste, det här är en sting för att egentligen sätta dit oss för hur våra egna känslor spelar oss ett spratt. För så är det ju, det spelar oss ett spratt. En annan sak, de flesta svenskarna har varit emot krig. Och helt plötsligt med Ukraina så tycker alla att krig är, det är befogat, för det är Ryssland liksom, och Ryssland är farligt. Och då har vi fått det, så helt plötsligt så bara har folk bytt fot. Helt plötsligt är krig okej. Ja, men gå ut i krig då, skicka dina barn då. Om du tycker det är så himla bra med krig. Nej, det vill man inte göra. Det är ungefär som den här depopulationsagendan. Man tycker vi är för många på jorden. Man är inte beredd att offra sig själv. Utan det ska vara någonstans som man inte ens känner. Sen pratade jag med Charlie lite om det. Att han har sett någonstans att Sveriges befolkning skulle minska med 2 miljoner. Ja, men det är inte så konstigt. För det första så vet vi inte hur många som bor i Sverige. Hur många som bara är ett personnummer. Eller ett samordningsnummer. Och sen vet vi inte hur många som väljer att inte vara kvar här. Det är väl, många vill tillbaka till sina länder. Vad ska de göra här? När deras egna länder återuppbyggs, varför skulle de vilja vara här? Nej, så det är lätt att byta fot. Nu helt plötsligt så är svensken krigshetsande. Och sen har vi då matats med det här. Att, ja, men det är självklart att...
om inte vi säljer vapen så gör ju någon annan det. Så att då är det bättre att vi gör det. Och så tjänar vi en hacka. Men det gör vi ju aldrig. Vi tjänar ju inte en hacka. Det är ju inte vi, folket, som tjänar en hacka. Utan det är ju företagsintressen som hela tiden gör det. Och det är ju bara att titta på, alltså folk blir verkligen fattigare och fattigare, men bankerna gör vinstfest och tjänar miljarder. Och då är det ju inte, alltså vad är det de tjänar pengar på? För att räntenetto, det är ju inte så, avgifterna och vad är det de tjänar pengar på egentligen? Hur många fejkade personnummer har de i sina balansräkningar? Hur mycket extra pengar har de tryckt och skickat hit och dit? Ja, det vet ju inte vi. Så att om vi hade vetat det, då hade vi nog alla känt bara, ja, låt det här falla nu. För att det här kommer aldrig funka. Du kan liksom inte, jag menar, de triljoner som finns i statsskuld och som hushållen har som skuld och som företagen har som skuld. Det är liksom inte närheten av den riktiga, faktiska siffran. Nej, det blev lite tufft idag, men alltså det är liksom, det är läge att byta fot. Och sen har vi då Cozy Pepper skriver så här. Sponsrad av den humanitära stormakten. Då har vi IS gjorde ett barnsjukhus till en tortyrkammare. Du vet, vad är det med de här liksom? Jag menar, de kan ju ha blivit, alltså de ska ju framstå som barbarer, som typ som MS-13 som liksom typ halshugger folk med machete liksom. Men hur vet vi hur mycket val de har och hur mycket av det är egentligen på riktigt? Hur mycket av det är inte propaganda? Hur vet vi, var vi där? Vet vi att det har hänt? Jag säger inte att de inte är brutala, det är de säkert. Och de får ju betalt för att vara det, så att... Men det är mycket bröd och skådespel. Det är faktiskt det. Det är bara att titta på den här... Det här är bilden från... Joe Bidens... Det här är alltså det här är i två olika tillfällen... Så här ser man alltså att de har återanvänt samma bilder och bara skuggorna ligger fel och allting. Alltså det var så mycket som inte stämde den dagen. Så att, Det här är, we are watching a movie. Det gör vi faktiskt. Och vi pratade också om det här med CRISPR. Och det var någon som frågade vad det är. Ja, det handlar ju om... gensaxen, genmanipulering. Och vi ska lyssna här på vad Joe Rogan förklarar det här. Och han är ju på Spotify. Och det är ju någon som sa, nu får han det hett om öronen. Alltså Spotify får det hett om öronen. Ja, det kan man verkligen säga. För han kör ju på. Han kör ju på alltså. Han är ju verkligen en del av det här. Och han är ju en sån som verkligen har gjort om, gjort rätt. Han kanske har varit det från början, det vet jag inte, men ja. Nu sprider han sanning i alla fall. Yeah. Do you know the Chinese story? No. Oh, this is a good one. CRISPR? Yeah. You know what CRISPR is? No. CRISPR is genetic engineering. They were trying to see if it could be used to eliminate genes that cause certain diseases. Yeah. Right? And so this is what they did in China. They said they were inoculating these children for HIV. So ooh. Now they can't get... But it just, by happenstance, made them much smarter. Right.
It increased their IQ substantially. Interesting. And I think they put the doctor in jail after it was over. Amazing. The Chinese were like, we didn't have anything to do with that. This right. man's a criminal. Right. Let's see if that's the case. Okay, so. Now new research shows the same alteration introduced into the girl's DNA, detection of a gene called CCR5, not only makes mice smarter, but also improves human brain recovery after stroke and could be linked to greater success at school. Okay, duh. Yeah. Do you know the Chinese story? Mm. Ja, det handlar ju om, alltså målet som man hade från den djupa statens sida, det var ju inte bara att själva leva i evighet, utan det var ju, eller väldigt länge, utan det var ju att de ville se unga ut, och sen ville de ha supermänniskan ju. Och det handlar ju, det här bottnar ju i nazism, den ariska rasen, att man ville ha det. Och man har då försökt göra de här superintelligenta. Så att det här är en teknologi som används flitigt. Så att CRISPR är liksom att du laborerar i människors DNA. Och när Q skrev ju en post om, alltså den senaste posten faktiskt. Vi kan gå in här på... Den senaste posten som Q skrev, det var den 27, ska vi se, 27, ska vi se, 27 november 2022. Och då står det så här, what's coded in your DNA? Who put it there? Why? Mankind is repressed. We will be repressed no more. Information is knowledge. Knowledge is power. Information is power. How do you protect your DNA? There is a war for your DNA. Protect your DNA. Ascension. Q. Och det här är den sista posten som Q har skrivit. Och okej. Okay. Här har ni Q-posten. Nu gjorde jag samma misstag igen. Men det här är post 4966 och det är den sista posten. Och det här är ju rätt intressant, alltså att alla tolkar det här som att det här var vaccinet och så. Men det här har pågått länge. Alltså det här med vårat DNA och insamling av data och gensaxen CRISPR att försöka skapa supermänniskan. Det har pågått länge. Och... Det här är ändå, det är intressant att det just det är den sista Q-posten där. Så att när vi förstår hur de har laborerat med människor och djur och DNA och tester, så kommer vi nog inte vara... Det är nog ganska osmakligt faktiskt. Och det var någon som skrev att det var någon fact-check på att människor inte tillverkas i labb. Att det aldrig har förekommit. Men man har forskat. Man har forskat länge. Det finns jättemånga källor på det. Och det finns också pengar, alltså företag som har äskat pengar för det. Så det är publik. Det är bara gräva liksom. Att gå på en fact-check, det är snarare tvärtom. Om du har en fact-check på det, då vet du att okej, nu har de verkligen försökt att stoppa den här informationen. Det är inte så att fact-check sitter där och bara, nej men ni ska inte få höra lögner. Utan tanken är ju att vi ska inte få höra sanning. Det är det. Så att blir man fact-check så är det liksom... Men den här tyrannin som kommer nu, jag tror verkligen att den syftar till att vi ska få smaka på det som de hade tänkt för oss. Och som vi var alldeles för ignoranta för att ens uppmärksamma. Och jag tror att många av de här som nappade på det här att ja, men du vet, ringa myndigheter och så, det började oskyldigt. Man kunde liksom inte förutse vart vi skulle hamna i det här. Och det köper jag också. Och sen, som ni vet, en lögn blir större och tyngre att bära ju längre tiden går. Och många mår väldigt dåligt nu. Det är faktiskt så.
Och vi måste vara stora i detta. Och det ska vi vara. Det ska vi vara. Men hörni, jag tänkte på en sak. Det här med JAS-planen och satelliterna. För att jag tänker så här att de här JAS-planen som alla, alltså hur vet vi att de inte redan har skjutit upp massa satelliter? Alltså vad vet vi? Som den här andra videon, han sa då att det här kommer komma med det här Elon Musks internet. SpaceX är det va? Är det inte SpaceX som har det? Rätta mig om jag har fel. SpaceX. Okej. Då är ju frågan om det här inte har pågått lång tid. Och vi vet att vi har ingen försvarsmakt. Utan det vi har, det är Wallenbergs. Vi har ingen egen försvarsindustri eller krigsindustri. Utan det är privata intressen. Vad skriver ni? Rätt. Ja, precis. SpaceX. Ja. Och då är det så att det här kan nog ha varit så hela tiden. Och det ska ju vara satellitinternet nu och vi vet ju inte hur länge det här har pågått. Det kanske har funnits parallellt länge. Och sen bara att Space Force tog kontroll över det. Och det var därför Trump var tvungen att starta en till branch av militären för att skapa det. Och sen såg jag den här. Det här var ju lite intressant faktiskt. Och det är ju att det här är liksom nästan en liten svikare, men det här är en liten tecken då. Familjen Wallenberg satte på Skåns teknik för halvledare. Och vad har han för t-shirt? Va? Nu har vi ju pratat om att försvarsmakten, vi har ingen försvarsmakt, för det är Wallenberg. Det har varit Wallenberg fram till 2019, okej. Och sen har vi då att familjen Wallenberg satsar på ett företag. Och då står han med SpaceX. Och sen har jag visat innan att Ericsson har utvecklat satellitmobiltelefoner. Så hur länge har de här företagen tvingats i det här övertagandet så att säga? Hur länge har de fått spela efter den konstellation som motverkar den djupa statens pipa? Och det här är ju nästan, jag menar, om vi tänker så som det utspelas, då är SpaceX, det är då en konkurrent till Ericsson. Men det är det ju inte. För då hade ju inte Ericsson gjort satellittelefoner. Och sen vet vi att kongressen i USA, de använder ju nu satellittelefoner. Och sen kom det fram nu att i Kina här så slutar man använda iPhone. Okej, gör man då som kongressen i USA att man går över till såna här satellittelefoner? Såna unhackable. Och alla de här 5G-masterna, tänk om det är förstärkare till satellitinternet. Helt ofarligt. Det vet vi inte. Men vi vet heller inte att det är 5G och att det är jättefarligt. Så att om man får pusha det ena narrativet så får man ju pusha det andra narrativet i och med att vi inte vet. Man måste ju inte måla fram på väggen bara för att man kan det när man inte ens vet. Utan man kan hålla flera bollar i luften samtidigt, tycker jag. Tycker jag. Men det var lite intressant att DI Digital lägger ut en bild när han står med SpaceX. Konkurrenten till Ericsson. Ja. Åh, vad ni skriver mycket intressant nu. New and old take. Det finns inget som är unhackable. Nej, det kanske det inte gör. Men jag kan säga att de här kvantdatorerna, de är väl betydligt säkrare än det gamla systemet. Jag vet faktiskt inte. Det vet du säkert. Men man jobbar väl på att det ska bli mer och mer och mer unhackable. Det finns väl inget som är. Det har du rätt i. Men, och sen har vi då det här svenska AI-verktyget. Det här var det jag skulle ha tagit igår alltihop. Men nu blir det idag istället. Det gör inget. Och det här kan användas då i, ni vet, inkubatorn Sverige för terrorism.
då kan man då använda AI för att kämpa mot terrorism. Ja, men det är väl självklart. Du kan använda AI för att samla in data i alla sms och mejl och allting. Och då kan du ju se om någon planerar en terrorattack. Så det handlar egentligen om AI kan hjälpa till att sortera data. Så det här är ju... det är lite hål i huvudet, men det kan vara någon som behöver veta det här också. Svenska forskare har tagit fram ett AI-verktyg för textanalys som ska användas i kampen mot terrorism. Verktyget som heter Dechiffre ska kunna upptäcka våldsverkare genom att identifiera varningsbeteenden i digital kommunikation. Lisa Katt är en av forskarna bakom verktyget. Hon säger att människor idag inte har möjlighet att läsa igenom all kommunikation idag. Nej, inte människor, men ja, det är ju därför behöver vi ett verktyg som kan hjälpa oss att sortera. Ja, så det här har ju såklart funnits hur länge som helst. Det här har militären, det här har underrättelsetjänster, det här har absolut Wallenberg haft och utvecklat under lång tid. Och det är därför man nu kan använda i de här som blir dömda, till exempel ICA-handlarna som vi pratade om. Då blev de dömda för, det var ju sms-konversationer. Så att, men det här ligger, de här algoritmerna ligger och kör hela tiden. Och så har det varit hela tiden. Och det är ungefär som det står att Wallenberg håller på att utveckla en kvantdator. Ja, det har de ju haft. De har ju haft det hur länge som helst. Det kan vi ju bara utgå ifrån. Så att, ja, men det är väl bra att det kommer ut. Och det är ju det, vi som har följt det här under lång tid nu. Vi har ju liksom, eller lång tid, det är ju relativt ju. Jag har följt det i 3 år, men det finns ju många som har följt det i 20 år liksom. Men samtidigt den här stingoperationen som vi är inne i nu. Och att vi är under law of war. Ja, men den skrevs ju 2015. Så det kan man ju inte ha vetat innan dess. Faktiskt. Sen kan man ju förstått att det skulle barka med det finansiella systemet. Men där var ju jag också. Jag var ju väldigt skeptisk när vi var inne i en finanskris 2008. Och sen bara försvann den. Ja, så man kan ju egentligen säga att jag var vaken då också då 2008. Men det är liksom... alltså det är inte på samma nivå som det här är nu. Så att det är väldigt viktigt att de som vaknade för länge sedan och har förstått att någonting är fel, att man verkligen uppdaterar sin kunskap med det som händer nu. För det här kunde man inte ha vetat för 20 år sedan. Det är helt omöjligt. Så att ja, det är väldigt intressant. Och sen har vi ju då, ja, vad har vi mer? Vi har ju BlackRock. Den här kan vi ta också. De har gått ut och säger nu. Det här är ju väl. Ja, men lite undercover. Kamera då. Och det handlar ju om. Hur de här har profiterat på. Krig. BlackRock och dem. Och ni kommer ihåg det jag sa igår om ICA-handlarna. Om ni inte har lyssnat på gårdagen. Så är det i slutet av gårdagen. Så pratar jag om ICA-handlarna. Och jag pratar om att. De har kunnat trada i ICA-aktien och inte de har inte skattat för vinsten, utan det har ansetts som näringsbetingad aktie fast de ägde mindre än 10% av bolaget. Och då ska det egentligen vara beskattningsbart, men är det näringsbetingat så blir det ingen skatt. Vilket har gjort att med de svängningar som har varit på ICA aktien så har ju de kunnat ibland tjäna mer pengar på aktien än på sin verksamhet. Och ju mer snöboll de har från början att investera, som vi hörde igår då, ja men placera 25 miljoner till i ICA-aktien. Alltså du vet, då börjar det bli lite volym på det. Så säg 10 kronor hit och dit och sen sitta och köpa och sälja så och sen inte skatta för vinsten. Så att det här är ju, någon har ju tillåtit det här. För att de är ju faktiskt börsnoterade på Nasdaq. Så är det ju. Så att. Och här är också då. Han pratar också här i den här videon. Som vi ska lyssna på nu. Då pratar han också om att. Det här handlar om. Att de bettar på aktier. Så att har du informationsfördelen så att säga. Inside information. Så kan du.
tjänar väldigt mycket pengar. Och då sitter folk kvar. Kanske har gått in när den är på toppen. Och sen sitter kvar och sen bara slaktas kursen. Och så blir man rädd och så säljer man och har förlorat massa pengar. Och de här sitter och tjänar pengar hela tiden. Det är helt andra volymer liksom. Och sen har vi alla de här algoritmerna som kör och de kan man inte heller konkurrera med. Så vi kör den här. Thoughts on the Ukraine-Russia war? Ukraine is good for business, you know, right? We don't want the conflict to end. Why? We don't want the conflict to end as a country. The longer this goes on, the weaker Russia is. I'll give an example. Russia blows up Ukraine's grain silos. Price of wheat is going to go mad up. So what are you going to do if you're a trading firm? The moment that news hits, within a millisecond, you're going to pump trades into whoever the wheat suppliers are, into their stocks. Within an hour or two, that stock goes up, and then you sell, and you just made, I don't know, however many mil. Why would a news channel promote a side in war? Because it's also good for business too. I mean, what's news? The Ukrainian economy is tied very largely to the wheat market, global wheat market. This is fantastic if you're trading. Volatility creates opportunity to make profit. War is real f***ing good for business. It's exciting when s*** goes wrong, right? We have already managed to attract attention and have cooperation with such giants of the international financial and investment world as BlackRock, JP Morgan and Goldman Sachs, such. Ja, hörni. Det är ju så. De har tjänat extremt mycket pengar på krig. Och det är ju klart att Saab och Wallenberg och krigsindustrin, de vill ju inte ha fred heller. Då har de ju ingen tillväxt. Och det är ju tillväxt alla företag måste ha till varje pris. Tillväxt är det viktigaste. Så det går inte att ha en business där man servar det lokala området med mat. Utan det måste vara tillväxt. Det måste växa jättemycket hela tiden. Det är det enda som gäller. Slit- och slängvaror. Kommer ni ihåg när iPhone då? Den höll ju inte mer än. Det var ju väldigt kort tid. Och sen gick ju knappt att uppdatera den. Men nu tycker jag att. Nu håller den iPhone i många år. Jag bytte nu. Och då hade jag haft den andra sedan 2019. Så jag har haft den i många år. Och den funkar fortfarande. Jag har den som extra telefon. Så att. Mina barn brukar säga att jag är som en knarklangare med två telefoner. Men det är så här, ibland skärminspelar jag på en telefon och då behöver jag kolla på den andra telefonen. Ja, men ni vet. Men lite skämt och sido här. Men nej. Och sen är det ju så här att vi kommer aldrig glömma. Vissa skriver sig, jag kommer aldrig förlåta Hallengren. Nej, det är så här. Det här till exempel. Det här ska vi aldrig glömma. Jag gör så ni kan, om ni vill. Det här är alltså, här ska vi då följa experterna och lita på vetenskapen. Då står alla de här utan munskydd. Och sen har du alla barn här med munskydd. Det här kommer vi aldrig glömma. Det här som de har gjort mot barnen, det är liksom ett övergrepp. Alltså det finns ingen förlåtelse för det. Det är hemskt alltså. Ni har väl aldrig hört de här visorna när barnen gråter. Får sitta på dagis i timme ut och timme in med munskydd. Men de är lite roliga. Lite klatschiga. Lite tyg och lite, jag vet inte, Superman på dem eller någonting. De sitter fortfarande och inte kan andas i timme ut och timme in. Det här kommer vi aldrig någonsin förlåta. Aldrig någonsin. Nej, så vissa saker förlåter vi inte. Så är det ju. Så är det ju. Det går inte. Det kan vi inte. Nej, jag kan inte det. Det är faktiskt så. Ja. Jag tror jag hann igenom det nästan bästa. Eller nästan det mesta. Men jag skulle kunna avsluta med
Karen Q. Hon pratade om Joe Biden. Att det finns ju det här IMD. Och där kan man ju då, där ratar man ju filmer och så. Och det går inte bara att komma in där. Och där var alltså, där stod det då att en person hade då spelat Joe Biden. Efter det här uppmärksammades från alla möjliga håll så har man nu skrubbat hemsidan. Och det är så man gör hela tiden. Man skrubbar hemsidor för att man blir påkommen. Det var precis samma sak som hände när ni kommer ihåg det, när vi hittade då att bland annat Sverige hade exporterat såna här COVID-19 testkits redan 2017-2018. Det fanns ju på Världsbankens officiella register för exportregister. Och sen, jag kan säga, det var de, jag vet inte hur många gånger, men deras server måste nog ha kraschat alltså. Så många som var inne, det var ju miljontals människor från hela världen som var inne samtidigt. Och det hade de väl inte kapacitet för, helt enkelt. Och sen skrubbar de det, men går man in så är det fortfarande artikelnumret. Om du klickar på det så står det fortfarande att det är då COVID-19 test kits. För jag tror att det hade liksom ställt till det i hela systemet om du gick in och började ändra i artikelnummer. Då blir det liksom helt fel i. Det här är ju enorma volymer liksom. Och det är ändå intressant att våran research har gjort till att vi har verkligen avslöjat en hel del. Och det är inte så att folk sitter nu och bara blir underhållna med bröd och skådespel och tittar på Mello. Utan nu gräver vi, vi exponerar, vi är inne och söker, vi delar information. Så har det inte alltid varit. Vi har inte alltid varit så här engagerade i samhället och i sanningen. Sanningen är det alla strävar efter. Och vad vi hittar nu alltså när vi hjälps åt. Och de hinner ju inte täcka för spåren i den omfattning som vi alla hittar saker. Och det är ju helt fantastiskt. Vi vinner detta informationskriget. Vi har narrativet. Vi är nyheterna nu. Och jag tycker det är verkligen att fler utav er ska starta era egna kanaler. Charlie Öström har ju börjat med sina små videos. Jag försöker dela dem så ofta jag kan. Och jag kommer dela annat också som jag tycker är jättebra. Och jag försöker dela de jag tycker är bra, de kanalerna. Och det är många av er som har börjat. Magda Sten har ju börjat och gjort sina om skatt. Helt fantastiskt. Vi har Frans och Stål. Vi har Charlie. Vi har ja, många. Vi har de här spacen. Det kommer vara ett space i kväll på X eller på Twitter. Och idag kommer det nog handla om historia, va? Ja, det är väl ikväll tror jag. Om det är klockan 19.17, alltså, eller 19.17 tror jag det börjar, 19.17. Så att det är ju, det tycker jag verkligen ni ska vara med på. Och har man inte ett Twitterkonto, jag förstår att det är en ny plattform och så. Men det går ju rätt snabbt. Och det blir liksom som ett community. Jag har ju tänkt då att jag ska köra lite eftersnack på Twitter, X. Och jag har inte satt upp det än, men det kommer vara på min officiella, jag kommer ge länken till det. Men då tänker jag så här, efter vi har pratat om olika saker så bubblar det i huvudet på alla er. Och jag ser att ni skriver jättemycket i kommentarerna. Och jag skulle så gärna vilja att ni delade era tankar och er research. Och allt bra ni kommer fram med i kommentarerna. Så att vi liksom förflyttar det till. Och man behöver inte säga vad man heter, för det spelas in bara ljudet. Så vill man inte säga vad man heter så... så behöver vi inte göra det, utan man kan bara prata och sen spelar man in ljudet och sen så har vi inte gått ut med vem det är. Men det hade varit så värdefullt att få alla de här kommentarerna, för det är fantastiskt. Alltså det är så många av er som har grävt och har hela tiden kompletterat med jättebra information. Så det tänker jag, och jag hoppas verkligen att fler, att ni vill haka på och hänga med på lite eftersnack. Jag ska se när vi börjar. Jag vill ju inte liksom att det ska... Ja, det finns ju redan mys och det finns ju redan space och så. Men vi hittar en tid.
Nu spelar vi upp det här med Karen Q och sen så ses vi igen på söndag klockan 19.30. Det är lite nya tider nu. Ha det gott allihopa och ni är fantastiska. Tack för att ni finns. That's right. IMDb, you know, where actors get listed for their parts in a movie. In a movie. In a movie. Rudolph sworn in as U.S. president in 2021. Original title was Joe Biden is sworn in. But now, this dropped yesterday, I believe. I search it today, and now I find just Joe Biden. But when you scroll down on this page, here's what you get. Yeah, you get Arthur Roberts. And we can't find information on this one yet, but what do we tell people? Here's just another view of the actors playing Jill and Joe. And what have we been telling everybody? You're watching a movie.